Jag ska berätta en historia för dig om hur jag levde min dröm, hur jag blev extremt duktig på någonting som jag älskade och hur jag varenda dag kände att jag behöver inte fundera på framtiden eftersom jag vet vad jag ska göra resten av livet. Och så förändrades allting en kväll uppe i Sälen. Jag heter Johan Ronnestam och det här är min fuck up. Jag hade ett liv som bestod av att jag åkte väldigt mycket snowboard. Jag hade dessutom ett nytt kontrakt med Oxbow som var ett klädvarumärke från Frankrike. Jag åkte sponsrad åkare för Morrow som hade tagit över mig till USA och filmat året innan, och nu stod jag inför att få bättre kontrakt där och så vidare. Det fanns massa spännande möjligheter och jag stod precis inför liksom jag hade ju kvalat in i svenska landslaget redan innan, men vid den här tiden så började snowboard växa och bli stort, så man kan säga att jag stod inför liksom verkligen och få ett mycket större genombrott i den här sporten och såg ett liv framför mig att jag skulle liksom försörja mig på snowboard över en rätt så lång tid framöver. Mina föräldrar hade en lägenhet precis bredvid Stora backen i Tandådalen. Jag jobbade extra där ibland på helger och det gjorde att jag kände alla människor som jobbade i Tandådalen väldigt väl, och en kväll så fick jag ett telefonsamtal från en av killarna som jobbade i skidskolan som heter Niklas, som berättade att det hade dumpat väldigt mycket snö på kvällen och då hade de bestämt för att öppna upp liften och vi skulle ut och åka lössnö. Just den här kvällen bestämde jag för att åka skidor. Jag blandade både snowboard och skidor på den här tiden. Efter att jag åkt ett antal åk så började jag göra olika lekfulla saker i snön. Det finns en slags sak man kan göra när man ligger väldigt djupt på skidorna och sen så lägger man ut ena skidan långt och den andra skidan står man på innerskidan och så surfar man fram och tillbaka på skidorna. Och det gjorde jag i lössnön. Och så visade det sig att under snön så var det någon som hade pistat dagen innan och där låg det tjocka iskoker. Och jag kör in då i full fart en av de här iskokerna och känner direkt att någonting har gått sönder. Jag vred mig då runt på skidorna och på den här tiden så hoppade jag väldigt mycket med skidor och åkte halfpipe med skidor också, så att jag skruvade alltid åt bindningarna max. Och när jag ställde mig upp från att, jag kände att det gjorde ont men ställde mig rätt fort upp, då ser jag att ena skidan pekar åt fel håll. Så att men det som är lite synd är att min fot sitter kvar på skidan. Så att min fot pekar helt enkelt 180 grader baklänges och jag står med ena skidan framåt och andra skidan bakåt. Foten var ju helt av. Det gjorde ju rätt så ont. Jag hade vid den här tiden skadat mig rätt många gånger på snowboard, men det här var nog en av de värsta smärtorna jag någonsin känt. Men jag insåg ju där och då på en gång att om inte jag får av med den här pjäxan, då kommer ju någon får såga upp den här skon eller dra av skon och någonting liksom kommer ju gå ännu mer sönder. Och vid det här laget så hade det ju kommit ett helt gäng med kompisar som ställt sig i ring runt mig. Så tillsammans med två andra killar som hjälper till att bända skon, då känner man hur liksom underbenet i princip dras ifrån foten. Jag märker liksom hur skinnet är det enda och huden är det enda som håller ihop foten med benet. Och det var enormt smärtsamt, men vi fick av den här skon på något otroligt konstigt sätt. Varpå jag tar den här skidan som då har min pjäxa sittandes i, lägger den över axeln och inser att jag måste fort ner till sjukvården. Så vi börjar ta oss ner för backen helt enkelt. Jag åker på en skida där. Så jag kommer ner till torget här med ena skidan. Och då möter jag Per som liksom säger nej, inte igen. Jag hade vid det här tillfället brutit axlarna, jag hade brutit armen, jag hade brutit revbenen, jag hade till och med brutit ryggen några år innan, jag hade brutit tummar. Ja, jag hade liksom förstört det mesta i kroppen. Och varenda gång så var det Per som var den här slavvakten som hade tagit hand om mig. Så att han visste ju att det var någonting som var illa helt enkelt. Vi åker iväg mot Mora lasarett med ambulansen. Det är en mörk kväll där, det är uppe genom skogarna på väg till Mora. Och man hinner tänka rätt mycket i bilen. Jag insåg ju att det här var nog inte så bra för min fot. Men vi
Åker vidare där mot lasarettet och man röntgar foten och jag får reda på att den är av på 3 ställen. I princip alla ben som håller ihop nederdelen med övre delen hade vridits 180 grader och gått av. Så att, ja, det såg inte så bra ut helt enkelt. Och man bestämde att man skulle operera mig akut. Jag hade vid det här tillfället en vän till vår familj som var ortoped. Jag ringde också honom under kvällen men fick inte tag på honom utan jag lämnade ett meddelande och sa att jag hade skadat mig rätt till och jag ville att han skulle ringa. Sen sövdes jag och blev opererad. När jag vaknade på morgonen då var jag ju som alla vittnar om som har fått en större operation. Fylld med massa morfin. Jag mådde förhållandevis bra och tyckte inte det gjorde så jätteont. Och fick reda på att man hade skruvat in 3 stycken så här långa skruvar i benet eller i benen på foten. Man hade lappat ihop det här och man skulle återkomma och ge mig lite mer information om vad som skulle hända med den här. Men jag hade också ett meddelande på min mobilsvarare från Totte som man kallas, den här läkaren som var vid Huddinge sjukhus. Och det enda meddelandet han hade lämnat egentligen var så här: Johan, vad du än gör, operera dig inte. Så jag ringer upp Totte där och får klart för mig att jag har fått en skada som man måste operera eller behandla på ett väldigt speciellt sätt. Annars finns risken att man blir handikappad i foten. Och det hade man inte gjort uppe vid Mora lasarett. Utan man hade behandlat mig som vilken turist som helst, lappat ihop det här fort. Med resultatet att jag det skulle visa sig sen att jag hade fått en 15-procentig nedsättning i min rörelse i min högra fot då. Det skulle inte påverka mig så jättemycket i många situationer i mitt liv. Men det fanns en sport som jag inte kunde fortsätta med. Och det var snowboard. Det här är lite lustigt. Jag kan åka skidor precis som vanligt. Jag kan springa precis som vanligt. Jag kan surfa precis som vanligt. Jag kunde fortsätta klättra. Jag kan hoppa. Jag kan göra nästan allting. Men det jag inte kan göra är att jag kan inte åka snowboard på hög nivå längre. Och det beror på att när man åker snowboard så använder man bakfoten till att dämpa landningar. Och jag har då en begränsning som gör att jag kan inte böja foten framåt. Och när jag då landar ett hopp, jag kan ju såklart hoppa upp i luften, men när jag landar då skär brädan snett, vilket gör att jag ramlar helt enkelt. Och det här var väl liksom min fuck-up då, att jag helt enkelt gjorde bort mig på ett par skidor och därmed förstörde min snowboardkarriär. Det gjorde jag också då att jag hade ju misskött skola. Jag hade liksom inte riktigt skaffat mig ett bra jobb. Jag hade inte vidareutbildat mig. Det fanns massa olika saker jag hade försummat för att jag ville hålla på och åka snowboard. Och nu stod jag där efter att ha brutit foten och blivit handikappad högerfoten med ingen karriär, ingen utbildning, inga betyg och hade egentligen rätt så få framtidsutsikter, tyckte jag precis då. Jag är inte riktigt den typen som blir så orolig för om saker och ting går åt skogen. Så att det här var ingenting som tyngde mig känslomässigt. Jag måste säga att jag har ju lyxen av att liksom inte riktigt bli så himla bedrövad över saker. Däremot så upptog det väldigt mycket utav min liksom dag och tänka på så här, hur ska jag liksom, vad ska jag göra nu? Jag började liksom söka jobb och så vidare och insåg rätt så fort att jag kommer ju liksom inte kunna söka ett jobb som andra människor söker jobb. För jag kommer inte få det jobb jag vill på mina betyg eller på mina utbildningsmeriter och så vidare. Jag måste börja jobba. När man åker skidor i svenska fjällen då har man ett liftkort och på det liftkortet så har du någonting som heter en slavförsäkring. Och den här slavförsäkringen den innehåller då bland annat en invaliditetsförsäkring. Och det visar sig att i mitt fall så skulle jag få 150 000 kronor för att jag var 15% invalidiserad då. Mina föräldrar, min mamma, när hon fick höra det, hon tyckte att det här var ju fantastiskt för nu kunde jag skaffa mig en riktig utbildning och liksom få ordning på livet. I mitt fall så tänkte jag ju direkt på att äntligen kan jag köpa mig en riktigt jäkla bra dator. Jag hade ju vuxit upp med design, jag hade alltid älskat teknologi och vid den här tiden, det här var ju då 1994, då hade ju internet precis börjat bubbla. Så jag gick in i en databutik, jag köpte en Pentium 75, jag köpte en flatbäddscanner som på den här tiden var stor som ett hus. Photoshop fanns i, jag tror att det faktiskt var original, alltså den första utgåvan utav Photoshop som fortfarande var aktuell. Så man köpte en stor kartong och så köpte en internetuppkoppling till någonting som heter CompuServe för att man skulle kunna surfa på nätet. Och så tänkte jag att jag ska hålla på med digital design. Och jag
liksom tänkte ju inte på den tiden att jag låg i framkant. Jag tyckte bara att det var spännande att kunna använda datorn och designa saker. Det här beslutet jag tog att inte använda pengarna till att gå till en traditionell skola eller gå på en utbildning, utan istället satsa på de här på internetutrustning, Photoshop och scanner och alltihopa. Det gjorde jag att jag utan tillfällighet helt enkelt ramlade rakt in i internetrevolutionen. Så jag kan ju sitta här och reflektera över det här. Man kan benämna det som en jäkla fuck-up att jag förstörde min karriär inom snowboard. Men jag själv har egentligen sett det mer som att någonting hände och genom att inte se liksom det som min framtid längre, utan att genom att växla om och istället fundera på vad tyckte jag var roligt och vad ville jag fortsätta fördjupa med och ta de möjligheterna, se de möjligheterna jag hade då, så kunde jag istället slå mig in på en ny väg. Framöver sen så har det här medfört så att jag har ju liksom inte alls haft samma rädsla för att misslyckas som jag kanske hade innan det här. Snowboardtiden lärde mig redan då att misslyckande är liksom ett sätt att ta sig framåt. Vill du sätta, inte vet jag, 3 eller 4 snurrar på en snowboard så vet du att du kommer ramla väldigt många gånger. Det var ju lyckosamt att jag bröt foten och var tvungen att sluta åka snowboard. Inte för att jag fick sluta åka snowboard, men därför jag fick uppleva att sluta med någonting som man kan och tvingas göra något helt annat. Och faktiskt då gå igenom det och komma ut på andra sidan. Idag så driver jag egna bolag. Jag vågsurfar jättemycket. Jag åker mycket skidor och fortfarande jag åker mycket lössnö. Och det som jag har tagit med mig från den här händelsen, det tror jag är att det går att pressa sig in i det okända och du kommer liksom landa mjukt. Och ska man se på den här fuck-upen som den här brutna foten var, så tycker jag nog möjligtvis att det kanske var en större fuck-up att jag inte tidigare i livet skaffade mig liksom en trygghet i vad jag kunde liksom stå för själv. Och att jag liksom helt enkelt känner mig trygg att jag kommer kunna lösa saker oavsett vad det blir för problem. Och så kan man ju tänka att det här hände då när jag var 25 år. Jag har precis fyllt 50 år. Det som är fascinerande är att jag tror ju ändå att jag fortfarande ska kunna åka snowboard fast jag är liksom mekaniskt handikappad i foten. Varenda år när jag åker upp till fjällen eller till Alpen eller vad som helst så drar jag på mig en bräda. Och då kastar jag mig liksom ut i backen varenda säsong. Och så tänker jag så här, nej men nu är foten bra, tänker jag. Och så tar det ett åk och så inser jag att nej, det här är faktiskt inte bra. Det här är liksom, den tiden är borta. Foten funkar inte, du kan inte åka snowboard. Så jag tror att i mitt fall är jag väl någon slags obotlig optimist som liksom som vägrar inse att saker och ting inte går. Jag kanske har blivit det för att jag gick igenom allt det här som faktiskt inte gick, men jag insåg att det gick att göra helt andra saker istället. Ja, jag kan fundera lite där på hur vi